Vad är mest värt att spela? Lord of the Rings Roleplaying eller The One Ring? Låt oss ta reda på det. Hej allesammans! Roger här med ännu en bordsrollspelsrecension. Sen Adventures in Middle-earth slutat tryckas har ett nytt bordsrollspel kommit på marknaden. The Lord of the Rings Roleplaying, även kallad Lord of the Rings 5e. Den utgår från andra upplagan av bordsrollspelet The One Ring, förkortat Tor. Jag skulle säga att om spelarna kan hantera Sagan om ringen-böckerna är de redo för något av rollspelen. Med ett undantag, som jag strax ska gå in lite mer på. Om vi börjar med The One Ring möts du tidigt i regelboken förklaringar av spelet i stora drag. Syftet med The One Ring är att skapa ett tärningsbaserat bordsrollspel som efterliknar böckerna om härskaringen. Spelet börjar 24 år efter händelserna i Bilbo och spelet har fokus på strid, rådslag och resor, men framförallt på personerna som spelarna gestaltar. Spelare tar på sig rollen som äventyrare, som i viss mån efterliknar nyckelpersoner från härskaringen. Tillsammans med en spelledare, den som håller i spelet, berättar de en gemensam berättelse genom att spelledaren beskriver världen och saker runt omkring spelarna, och spelarna bestämmer saker deras äventyrare gör. När spelarna vill kolla vad deras äventyrare vet sedan tidigare om något, eller om något de vill utföra innebär någon form av risk, eller påverkar personer som spelledaren gestaltar, kastar de oftast tärning för att få reda på hur utloppet blir. I regelboken finns det möjlighet att spela som bardingar, dvärgar av Durins folk, lindonalver, hober från Fylke, brimänniskor och utbygdsjägare från Norden. Dessa kulturer har olika färdigheter och styrkor som det rekommenderas att spelare använder tillsammans för att överkomma hinder som kan uppstå under spelets gång. Vidare går boken igenom förmågor och belöningar spelare kan få. Dessa lämpar sig för de som spelar spelet flera gånger med en berättelse som binder samman tidigare händelser, en så kallad kampanj. Tanken med ett längre spel är att spelarna först befinner sig i en äventyrsfas där de utför ett eller flera mål. Under äventyrsfasen kan saker som möten med andra varelser ske, strid, resor eller rådslag. Regelboken rekommenderar att äventyrsfasen håller på mellan 2 till 3 spelomgångar, så kallade sessioner, för att sedan glida över till en brödraskapsfas. Under den här delen av spelet återhämtar spelarna från olika saker som skett under äventyrsfasen, samt beskriver för spelledaren vad de vill göra, till exempel studera kartor eller eventuellt föremål de hittat på sina resor, uppgradera färdigheter, få nyheter eller umgås med en värld där brödraskapsfasen utförs. En äventyrsfas brukar oftast ske inomvärldsligt mellan dagar till veckor och en brödraskapsfas allt från en vecka till flera månader. Om en tänker efterlikna känslan av Tolkiens böcker under äventyrsfasen så ha i åtanke hur mycket av härskaringen som beskriver strid, social interaktion, exempelvis rådslag, och själva resan. Brödraskapsfasen är tänkt enligt reglerna att ske på ett mer metaplan, fast det går naturligtvis ägna en hel session till att leva ut allt som sker under en brödraskapsfas, till exempel firandet av en ferie eller festlighet. Sen följer 50 sidor med tips och verktyg hur spelledaren kan hålla i spelet. Det förklaras olika mekaniker som spelarna kan påverkas av, men det är upp till spelledaren om de ska användas. Sista kapitlet beskriver olika platser i Eriador, vilka släkten eller personer som spelarna kan träffa på, samt äventyrsfrön som spelledaren kan inspireras av för att skapa egna äventyr. Äventyrsfrön kan lika gärna bara vara en startpunkt för spelet och sen låta spelarnas val påverka hur allt utvecklar sig. Jag ska också nämna att mot slutet av boken finns ett färdigskrivet äventyr, Dimmans stjärna, som sammanfattar många delar av regelbokens mekaniker och är fylld med extra stöd för spelledare som ska hålla i ett spel. Vidare finns en spelledarskärm där de viktigaste reglerna står sammanfattade på ena sidan. Till spelledarskärmen tillkommer också ett häfte om Vattnadal, där det förutom en beskrivning av stället även tillkommer personer som bor där, samt en utökning med möjlighet att spela som högalv från Vattnadal. I startpaketet till The One Ring får du bland annat 8 specialtillverkade tärningar. Notera att siffrorna 1-3 samt 4-6 skiljer sig åt på de 6-sidiga tärningarna. Siffran 6 innehåller även Tengwa-runan Lamba,
vilket betyder tunga eller tungomål på Quenya, ett språk som Tolkien hittat på. På de 12-sidiga tärningarna finns ett Saurons öga, där siffran 11 ska vara, och en G-runa på siffran 12. Den här symbolen använder trollkarlen Gandalf inomvärldsligt. I alla fall. I startpaketet ingår kort med krigsföremål som spelarna kan få under spelets gång. Det finns även 6 kort med stridspositioner och vad de innebär. På andra sidan står olika roller spelare kan ansvara för när de beger sig på en längre resa. Korten har ingen direkt funktion i själva startpaketet, utan kommer mer väl till pass om du spelar utifrån regelboken. Vidare finns en karta med Eriador på ena sidan, och på den andra har vi en förstoring av Fylke. Sen har vi 3 häften. Fylkehäftet innehåller information om landets historia, vilka som bor där i början av spelet, samt några äventyrsfrön. I äventyrshäftet finns 5 färdigskrivna äventyr som kan spelas var för sig eller som kampanj. Äventyren är korta och kan genomföras på cirka 2 timmar vardera. Utan att avslöja för mycket går de flesta äventyren ut på att ni spelar hober som får uppdrag av Bilbo Bagger. Till exempel hämta olika föremål. Det finns 8 förgjorda rollfigurer som kan användas till dessa äventyr, och vem vet, kanske du får möjlighet att spela självaste Bilbo eller dvärgen Balin. Sista häftet är regler på cirka 30 sidor, anpassat för att spela just i Fylke. Detta är jättebra för de som vill komma igång med spelet fort. Notera dock att startpaketet inte är representativt för hur det är att spela utifrån regelboken. Tänkte att det var värt att nämna om du bara skaffar startpaketet. I botten av kartongen finns en minikarta av Fylke, och på insidan av locket finns grundregler summerade. Dessa kan funka som spelledarskärm eller som tärningsask. Om vi vänder oss till Lord of the Rings 5e får du i grundreglerna en bok i liknande material som 5:e utgåvan av Dungeons & Dragons. Upplägget i Lord of the Rings 5e är snarlikt Tor, med samma illustrationer och typografi på insidan. Men spelet är anpassat efter 5:e utgåvan av D&D. Detta innebär att du behöver spelarhandboken eller ett systemreferensdokument för 5:e utgåvan för att kunna använda spelet. Regelboken är dock tydlig med vilka regler som skiljer från 5:e utgåvan. Till exempel, färdigheterna arkana och religion har tagits bort. Istället tillkommer färdigheten gåta, och historia har döpts om till lärdom. Reglerna kring belastning får en större betydelse i Lord of the Rings 5e för att efterlikna en mekanik i Tor som heter uthållighet. Koncept som både Lord of the Rings och Tor använder gemensamt, såsom skugga, resa, beskyddare, vila och fristäder, kan du förresten ta del av i min recension av Adventures in Middle-earth. Var bara beredd på att vissa begrepp inte heter exakt likadant. I alla fall. I slutet av boken medföljer en papperskarta som liknar den som kommer med startpaketet för The One Ring. Den är dock av lite annorlunda kvalitet och ser lite annorlunda ut. Precis som för The One Ring finns det en spelledarskärm för Lord of the Rings 5e med de viktigaste reglerna sammanfattade på ena sidan. Du får även ett Vattnadal-häfte här, där det som skiljer mest är att här finns statistisk information på karaktärer som bara nämns vid namn i Tor-häftet. Dock saknas det bakgrunder för högalverna. Tror att det är en miss från tillverkarnas sida, eftersom det finns bakgrunder till de andra spelbara släkterna i grundhandboken. Detta är inte överförbart till Tor, eftersom tillägget endast är relevant om du utgår från 5:e utgåvan av D&D. Boken Shire Adventures är för de som vill spela samma stil som startpaketet för The One Ring. Dock får du inga regelförklaringar i den här boken. Men vet du hur 5:e utgåvan av D&D fungerar skulle du kunna hålla i spelet som spelledare, innan du eventuellt bestämmer dig för om du vill köpa regelboken för The Lord of the Rings 5e. Den första skillnaden mellan The One Ring och Lord of the Rings 5e är vilka tärningar som används. I Tor kastar du minst en 12-sidig tärning när du vill göra något, även kallad en T12, eller bedrifttärning för att använda spelets term, utifrån en färdighet. Är du specialiserad i färdigheten kastar du 2 T12 och får välja det bättre resultatet. Har du en eller flera markeringar till höger om en färdighet får du kasta också lika många 6-sidiga tärningar som markeringarna visar. Och så plussar du ihop resultatet tillsammans med din T12.
Jag ser dem som bonustärningar, men spelet benämner dem som framgångstärningar. Summan jämförs mot ett tröskelvärde som du vill få lika med eller högre för att lyckas med tärningskastet. Får du en 12 på den 12-sidiga tärningen lyckas du automatiskt med det du försökte åta dig. Men får du en 11 räknas T12ans resultat som 0. Lyckas du med tärningskastet och du får en eller flera sexor på bonustärningarna blir utfallet extra lyckat. Till exempel, du utmärker dig i något eller att något extra positivt inträffar. Om du behöver ett mer detaljerat utfall, se den här tabellen på sidan 19 i regelboken. Om tärningskastet är lyckat och spelaren får en 6 på sin 6-sidiga tärning kan spelaren till exempel välja ett utfall per 6 som den har från de 6-sidiga tärningarna. Lord of the Rings 5e använder en annan uppsättning flersidiga tärningar, men oftast kastar du en 20-sidig tärning. Men det finns en frivillig regel du kan använda för att efterlikna tärningskast från The One Ring. När du vanligen skulle kasta en T20 kastar du istället 3 T6or och lägger ihop resultatet. Om du kastar med nackdel så räknas alla 1or, 2or och 3or som 0. Om du kastar med fördel använder du 4 T6or och lägger ihop resultatet. Får du 2 6or under strid räknas de som en kritisk träff. Kastar du med nackdel under strid måste du få 3 6or för att det ska räknas som en kritisk träff. Vidare under strid, om du bara får siffrorna 1, 2 eller 3 på alla tärningar räknas de som ett misslyckande, oavsett modifierare och målets rustningsklass. Om det jag sa nyss låter främmande, rekommenderar jag det här klippet som går igenom grunderna för T20-systemet som används i Dungeons & Dragons. En annan sak som utmärker The One Ring från Lord of the Rings 5e är att i Tor har även äventyrare hopppoäng. Ett hopppoäng kan utväxlas mot en extra tärning inför ett tärningskast eller för att aktivera kulturella dygder som en äventyrare har. Använder du för många hopppoäng kan detta ge konsekvenser, till exempel att äventyraren blir miserabel, vilket kan till exempel hindra dig från att utföra en kulturell dygd. Vidare, om du får tillståndet miserabel och får ett Saurons öga med T12 räknas tärningskastet som ett automatiskt misslyckande. För att återhämta sig från att vara miserabel eller återfå hopppoäng måste äventyraren vila. Spelarna har en gemensam uppsättning brödraskapspoäng som kan omvandlas till hopppoäng under till exempel en kort vila. De måste i så fall under den här processen komma överens om hur många poäng som ska omvandlas till hopppoäng. Detta måste alla i spelsällskapet vara med på, och om en person omvandlar ett brödraskapspoäng till ett hopppoäng måste samma sak ske för de andra spelarnas äventyrare. Brödraskapspoäng återställs under slutet av en session. Den största skillnaden dock mellan The One Ring och Lord of the Rings 5e är strid. Tor fokuserar på att dela upp sällskapet i olika stridsroller för att ni ska slåss mer som i ringens brödraskap. Medan Lord of the Rings 5e fungerar strid som i 5:e utgåvan av D&D. Tor hämtar allmänt mer inspiration och koncept från böckerna, och Lord of the Rings 5e har anpassats utifrån regler från Dungeons & Dragons. Detta innebär att Lord of the Rings 5e överlag har mer fokus på att optimera karaktärer rent mekaniskt samt att gå upp i nivå. Om du spelar på det här sättet behöver du erfarenhetspoäng oftast för att utveckla din karaktär, vilket i praktiken innebär att du måste besegra olika varelser eller rent av döda dem för att uppnå detta. Spelledaren uppmuntras att utdela erfarenhetspoäng i vissa situationer när spelarna lyckas med olika saker. Men jag vet inte om 5U-regelsystemet med så mycket fokus på våld fångar känslan av Tolkiens böcker. Dock går det att diskutera vad som är i Tolkiens anda. Jag vet bara att när någon försöker överföra ett regelsystem för något som det ursprungligen inte skapades för, kan det bli konstigt. Med det sagt så vet jag att det finns en marknad för Lord of the Rings 5e. Annars hade de som skapar spelet inte gått igenom allt jobb med att göra det. Så, The One Ring och Lord of the Rings 5e är 2 tärningsbaserade bordsrollspel med syfte att spela innan händelserna i Sagan om ringen börjar. Båda spelen riktar sig till spelare från 14 år och uppåt, samt rekommenderas mellan 2 till 6 personer. Du får flest saker för pengarna med bordsrollspelet The One Ring.
Om vi tänker på vad spelen erbjuder så skulle jag säga att om du älskar 5:e utgåvan av D&D men vill ha något lite annorlunda, pröva Lord of the Rings 5e. Ska du introducera nya spelare för rollspel eller bara vill ha ett mer mysigt spel än episkt, är startpaketet för The One Ring respektive Shire Adventures värda att börja med. Både The One Ring och Lord of the Rings 5e är bättre än första utgåvan av Tor respektive Adventures in Middle-earth, enligt min mening. Känner du dock inte för att spela i Fylke eller i Eriador kan spelledaren skaffa kampanj eller regionböckerna från de tidigare spelen och använda dem utan större ändringar med det nya materialet. Men, vilket spel tycker du låter mest intressant? The One Ring eller Lord of the Rings 5e? Dela med dig i kommentarerna och berätta gärna varför. Tusen tack till Fria Ligan som skickade allt material inför den här recensionen. Tyckte du om den här videon? Gilla och dela den. Följ kanalen för att få reda på när framtida videor släpps. Det hjälper dessutom att fler upptäcker kanalen. Tills vi ses igen. Roger över. Roger ut.